Hej då, Robby. Är det ingen spoiler all för mig eller vad? Han var så pikade från Palace i 10 sekunder. Nej! Det gick lite... Glitch! Det är glitch! Det är glitch! Det är glitch! Det var det! Det är glitch! Vad var det? Vad var det Robby sa det är glitch? Men det var när han plantade! Ja just det! Fast det var fan det är det faktiskt. Nej! Det där jättesköt på han! Det var huvudet på min själv! Det var också. Det är glitch! Det är glitch! Jag pallade!